Mycket har Norge fått av Sverige genom åren, såsom arbetskraft, ABBA och den lilla uppfinningen Spotify. Exakt. Ja, ända en liten svensk uppfinning. Det är IKEA och sånt, du vet. Ja, det är H&M, IKEA och Spotify. Ni känner till dem. Ja. Nokia, Ericsson. Ja, ja, precis. Nej, Nokia finns. Nej, Nokia är finsk. Nokia svensk, Nokia meningen. Absolut vodka. Absolut. Ja, absolut. Det känner ni också till, ja. Ni har en oljan. Vi får väl ge oss där. Det håller det, vet du. Det håller med en ting, bara den är stor nog. Sa flickan. Ja. Oj. Det är norska guttera som just nu sitter i STLA-studio i centrala Oslo är... Jag heter Thomas, a.k.a. Jamie, och är en tredjedel av den fantastiska gruppen Trilogy. Jag har varit DJ i snart 20 år och har spelat på en stor festival i Sverige förr. För 2 år sedan så spelade jag på Summerburst i Stockholm. Stanley Ferdinandes, a.k.a. Jay Stanley. Jag jobbat som låtskriver i många år, skrivit en hit som blev sluppet i Sverige för några år tillbaka som heter My Boobs Are Okay. Bortsett från det så har jag fortsatt att skriva låter och producerar och synger lite, och så har jag en solokarriär vid sidan av Trilogy som är vår DJ house crew. Ja, och sen då har vi rookien i gamet då. Det är helt korrekt med babyboyen här. Helt riktigt. Henning heter jag, minst man i gruppa. Fæl på att spela piano. Ja, jag har producerat en russelåt. Det är i maj så har alla som går ut av videregående. De har en kjempefeiring i hela maj. Alla köper busser och bilar och investerar miljoner på det. Och alla vill ha custom låter till det. Så då lager vi låter till det. Så en låt jag lagde blev kåret till den bästa låten och rankade på topp nummer 2 på Spotify i Norge och sålde till dubbel platina. Like the mist at the border, on the edge where the stars collide. You were my inspiration, a new equation of space and time. Like the circle of tillsammans kallar de sig Trilogy, som igår signades med Sony Music, och deras hetaste låt just nu är... The Banjo, det är en vanvittig skapning som skedde för någon månader sedan i studio. Det är ett rent Frankenstein nu här, som ser ut att bli årets stora landeplagg på radio och det som är. Den 14 juni är de bokade till Karlstadfestivalen, så vi får se ifall Norge har någon musikhit att ge Sverige. Det gäller bara att den är nog stor. Men varför funkar svensk musik i Norge? Det är ju väldigt få norska artister som lyckas i Sverige. Det går som regel andra vägen, så vi tänker att vi måste göra något med det. Men vad är grejen? Varför går det åt andra hållet? Det finns ju massa... Lalle, vet ni vem det är till exempel? Självsagt. Timbuktu? Selvsagt. Ja. Jason. Ja, precis. Han är ju king. Men känner ni, alltså i Sverige är det väldigt ovanligt med norska artister. Det är ju Rybak då, såklart. Ja. Visst, det är det enda exemplet, då måste vi ta oss en lång dratt. Men jag har en teori om det. Det är att vi i Norge, vi förstår svensk, och dere förstår inte norsk. Nej, det är nog precis så. Jag har ju en tolk som sitter bredvid mig här och översätter allting ni säger. Och han säger hajar du. Men det är för att vi har norsk TV från vi växte upp, och det är ursäkta, vi har svensk TV och dere har inte norsk TV. Så vi har växt upp med Disney Ducks och Bumpybjörnarna och allt det där. Så vi har fått svensk från med morsmjölken. Okej. Ja, jag sitter bara och ler åt norskan här. Jag tycker det är så gulligt. Bumpebjörnarna, sa du det? Snälla Aurora, helt underbara. Stanleys sångkunskaper kommer vi få höra mer av när han kör sitt soloprojekt med låten Tilt Your Head Up på Burger King-scenen den 14 juni. Tilt your head up, I had enough, you're chasing the...
jeg kjører litt en side act med en single jeg slapp i fjor, så det blir mer R&B og reggaeton-greie. Varför är tre stycken norskar som är i hetluften bokade till Karlstadfestivalen då? Jo, klockan 10.00 avgår Mad Train från Oslo Central. Ja, det är tåget som går från Norge till Sverige. Ja, det är transporten. De har tagit tre full-size tåg och revet ut alla stolar och gjort om till nattklubb. Jävla sjuka det egentligen. Så det är som de transporterar gästerna från Norge över till Karlstad, så det kommer bli ganska insane grejer där. Och ni kommer vara med och spela musik, DJ-a på inne på tågen där alltså. Jajamän. Yes. Vi tackar Trilogy som består av Jay Stanley, DJ Jamie och Olly Hens. Ha en riktigt skön lördagkväll. Tack detsamma. Had no expectations.